malham var modelejon den vissa mör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mö. God afton. Serien om våra stenkaksfavoriter har hunnit fram till del 3, det vill säga perioden 1935-45. Vi kommer alltså in på krigsårens melodier, och vad är då naturligare än att börja med en välbekant marschvisa från 1940, Bohus bataljon. Kompositören till Bohus bataljon heter Sten Frykberg, en smula överraskande kanske eftersom han ju numera förekommer i betydligt seriösare sammanhang. Men ska sanningen fram så gjorde han egentligen det på den tiden också. Han hade varit dirigent både i Gävle och i orkesterföreningen i Helsingborg. Men 1940 låg Frykberg inkallad som studentfurir på I-17 i Uddevalla. Han var ute i skogen med en grupp för att kvista träd när han fick höra talas om att det hade utlysts en pristävling vid regementet om den bästa marschvisan. Frykberg handlade snabbt, skrev utkastet till visan på ett smörgåspapper, renskrev den när han kom hem och lyckades hinna lämna in den innan tävlingstiden gick ut. Han hann till och med skriva ytterligare en visa till samma tävling. Bidragen lämnades in anonymt, och det ställde till lite problem för Sten Frykberg, för han kallades nämligen in för att spela upp bidragen för juryn också. Detta lär dock icke ha bidragit till den anslående framgången. Frykberg-låtarna tog första och andra pris, Bohus bataljon vann, och den som sedermera blev känd som Kaparen och Löjtesen och Chassen och jag blev god tvåa. Bataljonschefen, kapten Axel Flodén, skrev texter till alla tävlingslåtarna, och det är hans texter som vi fortfarande sjunger på. Sen blev det radiosändning från tävlingen. Musikförlag köpte melodierna, åtskilliga inspelningar har gjorts genom åren. Ett par år senare använde också Carl Gerhard Bohus bataljon i en revy under titeln När som Silla går te i Kattegat. På det hela taget var det en lukrativ ungdomssynd för Sten Frykberg, Bohus bataljon. Det var Bohus bataljon som gick i fält, tralalala, sicket fält, tralalala, är hans fält, tralalala. Stadens flickor grät en skrätt som om det pekade öden hjälp, sicken död i gas och svält. Och där stod Ada och Beda och Kristin, Margareta och Asta och Katrin. Korna bölade och kråkorna de skrek i hög energi, när vi trallade och marschade förbi. Kaparen visslade halta Lottas bro. Bollen gnäggade och bakåt slog. Ja, det var bom, bom, bom. Det var Bohus bataljon som drog ut med bussa och kanon. Kaparen visslade halta Lottas bro. Bollen gnäggade och bakåt slog. Ja, det var bom, bom, bom. Det var Bohus bataljon som drog ut med bussa och kanon. Det var Bohus bataljon som i attack, tralalala, höll och stack, tralalala, i zigzag, tralalala. Flygarna de skvätte bly, så svalet osa fram och back. Bomber droppa ner och sprack. Och vi tänkte på Ada och Kristin, Margareta och Asta och Katrin. Oskar dånade och fältkanonen hostade och röt, men vi laddade och blundade och sköt. Och kaparen visslade halta Lottas bro. Bollen gnäggade bä och bakåt slog. Det var bom, bom, bom. Det var Bohus bataljon som drog ut med bussa och kanon. Kaparen visslade halta Lottas bro. Bollen gnäggade och bakåt slog. Det var bom, bom, bom. Det var Bohus bataljon som drog ut med bussa och kanon. Edvard Persson-filmerna levererade massor av filmslager under 30- och 40-talen. Det var mycket folk som skrev musik och texter åt Edvard Persson. En av de flitigaste var Lasse Dahlqvist. Och ett par av de bästa av hans saker fanns med i Kalle på Spången, filmen från det berömda skånska Gesjivargården med samma namn. Året var 1939.
Lasse Dahlqvist berättar att han byggde upp sina Edvard Persson-visor rent matematiskt för att de skulle passa. Jag höll mig inom det register jag visste han trivdes bäst med. Jag undvek halvtoner och jag la refrängerna som allsång, vilket jag visste Edvard tyckte mycket om. Filmens titelmelodi var en typisk sån visa. I Kalle på spången, skriver Lasse Dahlqvist, fick Edvard Persson tillfälle till att redovisa hela sitt goa och glada skånska sinnelag. Där fanns mat, där fanns hjärta, lugn och ro och hela den skånska flegma och bekymmerslöshet som karaktäriserade Edvard Persson själv och som han likt en apostel ville förkunna för andra människor. Var sover man bäst och var äter man bäst? Hos Kalle, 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 Kalle på spången. Och vad blir ett bröllop, en strålande fest? Hos Kalle, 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 Kalle på spången. Jag känt denne man sen vi föddes som barn. Hans känsla för mig är det bästa hos han. Var skrattar man säkrast i kärlekens barn? Hos Kalle. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Hos Kalle, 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 Kalle på spången. Jag ofta har sagt till min ädlaste vän, till Kalle, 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 Kalle på spången. Du blir nog ett offer för kärleken. Du, Kalle, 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 Kalle på spången. Han skrattade ut mig och tog det för drift, men synden sig straffar och så blev han gift. Vilken Kalle? Jo, Kalle. Vilken Kalle? Och Kalle, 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 Kalle på spången. Den största svenska slagen under krigsåren var förstås Min soldat, Nisse Pernes berömda melodi från 1940. Det är också en av de få svenska melodier som har gått riktigt bra utomlands. Min soldat exporterades till bland annat USA, England och Kanada, där den såldes i över 1 miljon exemplar. I mitten av 50-talet togs låten åter upp i USA och blev åter stor succé. The Shrine of St. Cecilia heter den på engelska. Bland annat förekom den på skiva med berömda Andrews Sisters. The town seems deserted, everyone so forlorn. A storm came from up above, but somehow it missed. Men här hemma var det förstås Ulla Billqvist som gjorde Min soldat till stor succé. Hon lanserade den i Gösta Jonssons rytmiska revy 1940 och sjöng in den på skiva den 8 maj samma år. Skivan gick ut i över 50 000 exemplar. Ulla Billqvist, ja, hon dök upp 1926, närmare bestämt på dåvarande radiotjänst på Malmskillnadsgatan i Stockholm, dit hon reste upp från Skåne och ville provsjunga. Provet ledde till engagemang och 3 år senare, 1929, så bröt hon igenom definitivt i en revy på Cirkus där hon sjöng Köp rosor, köp rosor. Sen var hon ett stort namn för radiolyssnare och skivköpare under 20 år. Det är lätt att klistra på henne etiketten Sveriges Vera Lynn, för hon väckte samma känslor som Vera Lynn hos alla de människor som levde skilda från sina nära och kära under beredskapstiden. Ulla Billqvist dog 1946 och var då bara 39 år gammal. Men nu ska vi lyssna på Min soldat i den riktiga hemvanda versionen. Min fästman, han var modelejon, dandy, charmör. Kan hända för min skull, jag är svag just därför. Men nu vid den tiden, länge sen förbi, jag såg på hans fotografi. Hans skor är för stora och hans mössa för trång. Han
Hans byxor för smala och hans rock är för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Jag sett på hans kort att han är oklippt och damp. Han rakar sig ej på flera veckor ibland. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. I givakt vi måste stå, vi kvinnor små för våra gossar blå, som ligger här och där i skogar och på skär. Han sa, den är ganska knapp den lönen vi får, så vi kan nog inte ha något bröllop i år. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. En av de allra mest seglivade svenska visorna genom åren är Flickorna i Småland. Vi har stoppat in den i det här programmet, men det betyder inte att den skrevs under perioden 1935-45, långt därifrån. Men den var mycket populär under 40-talet. Det blev den förresten på 50-talet också, när Delta Rhythm Boys kom hit, som ni minns, och spelade in en betydligt svängigare version av Flickorna i Småland än man är van vid. Men egentligen skrevs Flickorna i Småland redan 1914, och egentligen hette den inte alls Flickorna i Småland från början. Den var mycket mer fosterländsk än så. Den ursprungliga titeln var nämligen Landstormsmarsch. Kompositören hette Fridolf Lundberg, och han var kapellmästare hos Göteborgs revypappa, framför andra Axel Engdahl, på Folkteatern i Göteborg. Det var också Axel Engdahl som skrev den första texten till den här Landstormsmarschen. Det var en text som var fylld av fosterländska klischéer, och Engdahl tillägnade visan och texten Landstormsgubbarna, som just 1914 ryckte in i Göteborg. Visan var aldrig med i någon av Engdahls revyer, och Melodins saga kunde ha slutat där om inte kompositören Fridolf Lundberg senare 1914 hade träffat Carl Williams. Carl Williams var en herre som bland annat skrev kåserier i tidningen Allt för alla under signaturen Kalle i Dalen. Williams tyckte om melodin, men tyckte att texten var fruktansvärd och bad att få skriva en ny. Han gick hem, han letade i sina lådor, och där hittade han en gammal text som han hade skrivit tidigare. En text med titeln Smålandsflickorna. Och det visade sig att den texten nästan exakt passade till melodin. Så blev den fosterländska Landstormsmarschen visan Flickorna i Småland. Så småningom dök melodin till och med upp i USA, där den kallades The Girls from Sweden. Och i Tyskland, där den kallades för Folkvisa. Och i sin slutliga version har den gamla låten från 1914 onekligen en del folkvisedrag. På lingonröda tuvor och på villande mor, därför i skogen susar sussilull och sussilo. Där kan du se dem in och stund och två på lingonröda tuvor komma dansande på tå. Det är flickorna i Småland, det är flickorna från Nord. Det är flickorna som valm och blom och lilja och pio. Det är flickorna i Småland, sussilo och sussilo, som går vallande och trallande på villande mo. Och går du ut på vägarna, du gångande sväng,
Jag går nu ut i världen för att söka dig en vän. Och frågar du och spörjer Sussilull och Sussilo, var någon i hela världen de bästa flickor bor. Och det är flickorna i Småland, det är flickorna från Mon, det är flickorna som Alm och Blom och Lilja och Pio. Ja, det är flickorna i Småland, Sussilull och Sussilo, som går vallande och trallande på villande mun. Och vänder du dig spörjande att få den gåtan löst, och vänder du dig sörjande mot väster och mot öst, då ska du höra vinden Sussilull och Sussilo dig svara var i världen de bästa flickor bor. Ja, det är flickorna i Småland, det är flickorna från Mon, det är flickorna som Valm och Blom och Lilja och Pio. Ja, det är flickorna i Småland, Sussilull och Sussilo, som går vallande och trallande på villande. Sjömansvalsen har alltid varit fast förankrad i den svenska folksjälen, om inte alltid så i varje fall från Rolfs dagar. En av Rolfs huvudleverantörer av sjömansvalser var Martin Nilsson, som levde mellan 1890 och 1963, som var globetrotter, sailor och tecknare och som redan omkring 1920 hade skrivit en del sjömansvisor i svenska skämttidningar som han brukade leverera material till. Martin Nilsson och Rolf träffades av en händelse. Rolf fick se några visor och bestämde på stående fot att sjunga två av dem redan samma kväll. Och sen gick alltså samarbetet vidare. Men Martin Nilssons visor hos Rolf hör inte till den epok som vi sysslar med i det här programmet. Här ska vi istället ge er den sista stora Martin Nilsson-valsen, den om gamla Nordsjön. Nordsjön blev storslager 1945 och det är naturligtvis egentligen onödigt att tala om att det var Harry Brandelius som gjorde den till storslager. Vi har kopplat ihop Nordsjön med en annan sjömansvals. Han hade seglat för om masten. Det är en gammal svensk sjömansvisa som är så gammal att kompositörsnamnet har fallit bort. Men den blev inte slager förrän 1938 när den var med i en film som hette Storm över skären. Tillsammans blir dessa två låtar nu en trevlig stund för alla sjömansvalsnostalgiker. Han hade seglat för om masten som en man ut i många år. Han hade seglat med förskjutning i lasten från Frisco till Singapore. Han hade seglat med fransmän och britter och med dem som betalt honom bäst. Han hade slungats mot Sydjyllands klitter en gång i en storm från sydväst. Hans rum det var den mörkgrå skansen och hans bädd var den hårda koj. Och till sitt hem han hade mörkblå Atlanten i storm som i dyning loj. Han stod och drömde om en annan skuta och om en annan kock och kapten. Han mindes flickögon bakom en ruta som han sett vid kvällslampans sken. Gamla Nordsjön som svallar och brusar under vindarnas växlande gång,
sedan urminnes tider och tjusar din betagande rytmiska sång. Och jag känner hur skeppsdäcket svajar vid din böljas förtrollande smyk, medan stimmet av tumlare ilar fram med vårt fartyg i glittrande lyk. På ditt blånande fält vill jag dröja, ty du är mig kär vart det bär. Alla världens nationer dig plöja, följande din mellan fjärran och när. Ur ditt djup hämtar fiskan sin äring, du välvande nyckfulla hav. Likaväl du ger sjöfolk dess näring, så kan du bädda bland tången dess grav. Men det är skönt när man får lätta ankar och sticka ut på böljorna det blå. När vi passerar dockers bankar, från fiskeflottan en hälsning vi får. Vart helst en svensk sjöman på jorden vankar, har han nordvunn i blodet ändå. Därför hälsar han glatt med ett kraftigt hurra, den gungande Nordsjön blå. Svenska folket är ett visälskande folk. Det är åtskilliga visor som har blivit stora slager i det här landet genom åren. En av de populäraste heter Flicka från Backafall, och den har vi lyssnat till i snart 40 år vid det här laget. Den har blivit nypopulär flera gånger, bland annat 1953 när den var ledmotiv i en film som hette just Flicka från Backafall. Backafall ligger på Ven, den lilla ön i Öresund, som är känd inte minst genom Gabriel Jönssons dikter. Gabriel Jönsson har skrivit en rad diktsamlingar, bland annat en som heter Flaskpost och som kom ut 1924. I den ingick en dikt med titeln Vid vakten, och det var den som så småningom blev Flicka från Backafall när den fick en melodi. Och den melodin skrevs av Gunnar Turesson, som är värmlänning från Arvika som numera bor utanför Karlstad, som är kompositör, vissångare, som forskar i värmländsk folkmusik och som en gång var med och bildade Visans vänner. 1932 skulle Gunnar Turesson sjunga visor i radio och behövde lite nytt material. Det var då han kom ihåg Gabriel Jönssons Vid vakten. Han gick till Kungliga biblioteket, han lånade boken, han slog sig ner på en soffa med boken i knät. Och där framför Linnéstatyn utanför Kungliga biblioteket i Stockholm, där föddes visan Flicka från Backafall. Flicka från Backafall, bryggen tre bröder kryssar i kväll i karibiska sjön. Medan en landvind från kusten i söder stryker som sömnen där hemma kring ön. Luften är kryddad av tusende salvor, men jag ger bort den varenda sten. Mot att få vandra bland Backafalls malvor, allt medan månen vakt över vän. Vänta mig inte till sommaren eller, då ska jag ännu ha linjen i norr. Men när du står invid kyrkan om kvällen, tänk då att jag är en yr ollonborr som utan lov tar en törn mot din tinning. Och medan du med små händerna slår
sig ner under blyslivets linning, allt medan månen i malvorna går. Känn att inkräktaren bara vill veta om dina bröst blir som malvornas blom. Var gång du känner min tanke sig leta hem från sin vakt vid mesanseglets bom. Känn att du blottar din gosse som sänder hälsningen, att han som bärgar kapten landar en gång under Backafalls stränder, allt medan Povel Ramel har chansen att bli en ny Whispering Jack Smith, skrev en svensk musiktidning någon gång i början av 40-talet. Den person som hade de lysande utsikterna hade just börjat dyka upp på nöjets estrader. Han var en mycket ung man med mycket stort hår och enorma glasögon. Och själv tyckte han att han mest av allt liknade en förläst sparris. Han ledde en egen liten orkester som hette Povel Ramels Buller Dogs och som spelade på kavajskutt och liknande privata tillställningar. Orkestern bytte så småningom namn till Embassy och klarade sig bland annat bra i en orkestertävling där Povel Ramel blev etta i klassen för pianister och sångare, och hans gitarrist Martin Kåge vann klassen för musiker, och herr Ramel avancerade till kapellmästare på dansrestaurang. Han blev allt mer road av att komponera själv och tidigt fascinerad av möjligheten att nå effekt genom kontraster. Hans debutplatta var Mitt eget Blue Hawaii som kom 1942 när Povel var 20 år gammal. Och där kontrasterades Hawaii-romantiken effektivt mot svensk skärgårdsmiljö. Povel Ramels egen skiva sålde inget vidare, men Alice Babs inspelning av samma låt gick betydligt bättre. Ytterligare Ramel-låtar anlände den närmaste tiden utan att göra så värst mycket väsen av sig. Men två år efter skivdebuten, det vill säga 1944, kom det stora genombrottet. Boogie-woogie-vågen hade börjat välla in över landet. Men den kontrastälskande Povel Ramel ville förstås inte göra en ren boogie-woogie. Så det blev Johanssons boogie-woogie-vals. En massiv försäljningssuccé och en flygande start för den ramelska karriären. Bra gjort av en sparris, kan man tycka. Från Harlem i New York till Tranås i Småland är faktiskt en ganska lång väg. Men likväl så kom här om dagen en platta från staterna hem till herr Johanssons steg. Den speltes på grammofon utav hans jazzbitnes son, som vart i Stockholm och fröjdat på Nalen och Sveasalen. Och Johansson blev förtjust, tog fram sin bälg helt bedust och slog sig ned vid grammofonen och sonen i salen. Så ändrade han låten på äkt svensk manér, och ganska snart tog den fart från kvarter till kvarter, från kvarter till kvarter till kvarter. Det spelas på vartenda ställe där man överhuvudtaget spelar alls. Johansson boogie-woogie-vals, Johansson boogie-woogie-vals, löper upp och ner i basen med små gester i det skanten som det skalls. Ja, Johansson boogie-woogie-woogie-woogie-woogie-woogie-woogie-vals. Och Johansson fick den förlagd och nu har han succén som en liten ask. Johansson boogie-woogie-vals, Johansson boogie-woogie-vals, för var sjunde gång vi spelar den så får han pengar till en kaffekask. För Johanssons boogie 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 vals. Att valsa honky tonky tycker Johansson det är så trevligt som det kunde vara. Men Charlies boogie och det andra boogies tycker han att Hälsingland kan gärna fara. För det är inte riktigt sån musik som passar in på stora starka svenska karar. Det ska vara tre slag i takten, boom boom boom, pang pang pang. Och därför har han komponerat denna lilla enkla specialitet.
Joasens boogie-woogie-vals, Joasens boogie-woogie-vals spelas utav var och en, jag till och med av mig, vad säger inte det om Joasens boogie-woogie-woogie-woogie-woogie-woogie-vals. Hej honky-tonky-tonky-tonk, tjafs-boom, honky-tonky-tonky-tonk, tjafs-boom, honky-tonky-tonky-tonk, tjafs-boom, sving i tre fjärdens takt. Hej honky-tonky-tonky-tonk, tjafs-boom, honky-tonky-tonky-tonk, tjafs-boom. Godnattvalsen är verkligen någonting att bita i för alla filmromantiker. Den dök nämligen upp i en av alla tiders filmklassiker, Dimmornas bro från 1941. Godnattvalsen dansade Robert Taylor i soldatuniform med Vivian Leigh bort genom dimmorna. Men Godnattvalsen skrevs egentligen inte alls till den filmen, eller rättare sagt, den skrevs på sätt och vis till just den filmen. Det ligger till på det viset att melodin är en prydlig bearbetning av en gammal folkvisa. Folkvisan är Auld Lang Syne, som lär ha kommit till redan omkring år 1800. Och när den amerikanska operettkompositören Herbert Stothart skulle skriva musik till Dimmornas bro, så plockade han helt enkelt fram den gamla folkvisan, klädde den i en ny och anslående valsdräkt och succén var klar. Och anledningen till att man valde just Auld Lang Syne är den att den passar till filmens tema. Just den här melodin har använts vid otaliga tillfällen när människor står i begrepp att skiljas från varann för att inte återses på långa tider. Godnattvalsen heter också mycket riktigt Farewell Waltz på engelska. Och även om det faktiskt är ett program kvar i den här serien, så kan den ju vara en passande final den här gången. Precis som allra första gång när vi möttes apropå, står dimman i vartenda prång lika tät idag. Som du, så många dagar, långa nätter sedan dess har flytt, men aldrig glömmer jag vad hänt. Ända kväll